Francisco Franco föddes i nordvästra Spanien 1892. Redan när han var 15 år skrev han in sig på militärakademin i Toledo. Eftersom han hoppas snabbt stiga i graderna ber han uttryckligen om att få bli skickad till Nordafrika där ett blodigt kolonialkrig rasar. I juli 1936, efter mordet på en konservativ politiker, gör stora delar av den spanska armén uppror mot den vänsterorienterade regeringen. Det sker under ledning av nationalistiska och fascistiska officerare. Det blir inledningen till det spanska inbördeskriget. I den här filmen följer vi nationalisten Francos väg till makten och lär oss därmed om Spaniens politiska historia. Franco styrde landet diktatoriskt från 1939 till sin död 1975. Vi får höra om striderna mellan de vänsterorienterade republikanerna och nationalister och fascister. Inbördeskriget skördade 30 000 offer bland dem. Vi tittar även närmare på de starka band som fanns mellan Franco-regimen och den katolska kyrkan. Vi får också veta hur Franco lyckades hålla Spanien utanför det andra världskriget, bland annat genom att förhala och ställa krav i förhandlingarna med Hitler. Franco dog 1975. Historien kommer inte att glömma inbördeskrigets offer, alliansen med nazister och fascister och den hänsynslösa politiken mot Spaniens minoriteter. I det moderna Spanien tillhör Francos diktatur äntligen det förflutna.